Tack så mycket. God morgon allihopa. Då ska vi se om jag kan få igång presentationen här. Så där. Ja, jag är hitbjuden för att prata om borrhål i serie och parallellkopplade för geoenergisystem. Och då är det väl framför allt det som jag pratar om idag, det är väl små anläggningar, bergvärmesystem för små hus. Men jag kommer också i slutet ta upp lite grann om vad som gäller för större anläggningar. Och nu tänkte jag börja med att bara säga vad det är vi egentligen är ute efter. Det vi söker är ju ett energieffektivt system med god ekonomi. Och för att uppnå det så behöver vi ha en hög källbärartemperatur in till värmepumpen så hög vi kan, för då behöver vi så lite el till kompressorn som möjligt. Och dessutom så skulle vi vilja ha ett lågt tryckfall över kollektorn och markslangarna. För på det viset så slipper ju cirkulationspumpen jobba för hårt. Så det är väl liksom de två sakerna som vi är på jakt efter, och det är det här som den här parallella och seriella kopplingen kan påverka. Så om vi börjar med att titta på ett ensamt borrhål som inte är kopplat till någonting annat, så ser det ut ungefär så här med de delar vi har, och så går vi igenom dem tillsammans här då. Vi har ett totalt borrhålsdjup som alltså är borrhålsdjupet från markytan och ner till botten av borrhålet. Men det är inte det som har någon värmeutväxling med omgivningen, utan det är det som är det aktiva borrhålsdjupet. Det är det som är i de svenska borrhålen som är grundvattenfyllda, så är det alltså den del av borrhålet som är under vatten och där alltså slangarna med köldbärarvätskan har kontakt med berget för värmeutbyte. Så det är det som är det aktiva borrhålsdjupet, och det är det som avgör hur mycket värme vi kan få ut ur borrhålet. Sen har vi då en horisontell markledning med en viss dimension som går från huset till själva brunnstoppen där med kopplingarna. Och vi har också en kollektorslang som med en viss dimension som är den som går ner i borrhålet. Och där är det vanligast att vi har ett urör, enkelt eller dubbelt. Men låt oss här anta att det är ett enkelt urör. Och då har kollektorslangen en diameter som vanligtvis är 40 mm, men kan också vara 32 mm. Men det vanligaste idag är väl 40. Finns det de som är 45 också. Men som sagt, 40 är väl det vanligaste för kollektorslangen. Vi har ett köldbärarflöde som snurrar runt i det här borrhålet. Och det drivs ju på av cirkulationspumpen i värmepumpen. Och sen har vi då en temperatur som går in till borrhålet, ut från värmepumpen och in till borrhålet, och en som går ut från borrhålet och in till värmepumpen, som kallar vi för T1 och T2. Vi har drivel till värmepumpens kompressor, och vi har drivel till cirkulationspumpen. Det är där som vi tappar så att säga, eller där vi behöver yttre energitillskott då, som vi betalar för. Sen en ytterligare sak som är viktig i sammanhanget är att vi har en temperatur i marken som avgör hur effektivt det här kommer att vara. Och då har vi markytan. Temperatur av jordens inre och även sönderfall, radioaktiva sönderfall i jordskorpan. Och den här geotermiska gradienten i Sverige, den ligger på någonstans kring 1,5 grad per 100 meter. Så har vi ett 200 meters borrhål så är det alltså ungefär 3 grader varmare i botten av borrhålet än det är i toppen av borrhålet. Så det kan ju vara bra att hålla rätt på. Men det här är väl de saker som vi som kanske mest har betydelse för det resonemang vi ska ha idag. Sen är det naturligtvis viktigt med markens värmeledningsförmåga. Men just när det gäller parallell- och seriekopplade borrhål så har det inte en avgörande betydelse. Ja, och då kan vi titta på vilka processer vi har att göra med då. Vi vill ha det här energieffektivitet och god ekonomi har vi sagt. Och vi vill minimera elen till värmepumpen och minimera elen till cirkulationspumpen. Vi vill ha så mycket energi som möjligt från berget. Om vi då tittar på elen till värmepumpen, då är det ju så att värmepumpens elanvändning, den påverkas av köldbärarens temperatur. Så ju bättre ingångstemperatur vi har, högre inloppstemperatur vi har, desto bättre mår värmepumpen. Så det vill vi åstadkomma då.
Å andra sidan då, köldbärarens temperatur, den beror av markens temperatur och värmeöverföringen mellan marken och köldbäraren. Och markens temperatur, den beror av markytans temperatur och den geotermiska gradienten. Och så borrhålsdjupet då förstås. Och värmeöverföringen, den påverkas av strömningsförhållandena i slangen. I köldbärarens strömningsförhållanden. Och om vi tittar på cirkulationspumpen då, så har ju cirkulationspumpens elanvändning, den beror av köldbärarens flöde. Och köldbärarens flöde påverkar tryckfallet över kollektorn. Och tryckfallet påverkas av flödesvägens längd och strömningsförhållandena i slangarna. Och strömningsförhållandena i kollektorslangarna, de beror på en massa saker. Bland annat flödeshastigheten, köldbärarens egenskaper och vilken temperatur som köldbäraren har. Och så är det slangdimensionen och materialet och så vidare. Och det här med köldbärarens egenskaper och temperatur, det är ju så att flödeshastigheten beror på viskositeten och viskositeten är temperaturberoende. Så att ju kallare det är köldbäraren är, desto mer trögflytande blir köldbäraren. Och ju varmare den är, desto mer lättflytande blir den. Och det där kommer ju att få betydelse då för strömningsförhållandena. Och då kommer vi till det här trista förhållandet, det här trista dilemmat med flödesförhållandena. Det finns ju något som heter laminär strömning och det finns något som heter turbulent strömning. Och kort uttryckt så är laminär strömning så att vätskemolekylerna, de ligger parallellt med varandra och strömmar fram som en sorts plugg. Så de blandar sig inte med varandra, utan de som är närmast slangväggen, de fortsätter att vara närmast slangväggen. Och de som är i mitten, de fortsätter att vara i mitten. Medan de strömmar genom slangen. Laminär strömning, det är ju väldigt bra på så vis att det ger lågt tryckfall. Så rent hydrauliskt så är det bra. Det gör att man inte behöver så mycket el till cirkulationspumpen. Men det ger himla dålig värmeöverföring. Så att det vill man inte ha för den skull. Det blir väldigt mycket sämre värmeöverföring om man har laminär strömning jämfört med turbulent strömning. Turbulent strömning, det är ju när vätskemolekylerna snurrar runt lite höger och vänster, upp och ner, och alltså förflyttar sig från borrhålsväggen och in mot mitten och från mitten och ut mot borrhålsväggen igen. Och där kan man ju förstå då att det är lättare för värme att överföras inom värmekällbäraren och över till slangväggen. Men eftersom det vid turbulent strömning rör sig molekyler lite kors och tvärs och hit och dit, så innebär ju det att tryckfallet blir högre när inte alla molekylerna rör sig i samma riktning. Så alltså får vi ett högt tryckfall, och det är ju inte bra för cirkulationspumpens elanvändning, utan det blir ju, den får ju jobba mer då. Men å andra sidan så är det mycket bättre för värmeöverföringen. Och här måste man alltså hitta en bra balans, och det är det som är trixet. Så om vi nu börjar titta på det här med två borrhål. Och så tittar vi på ett fall där vi har lika djupa borrhål och de är då seriekopplade. Vad är det som händer då? Ja, vi har ett antal parametrar som vi tittar på. Och så här ser det ut. Q då här är flödet, och då är det ju precis samma flöde i alla delar av systemet. Det är samma flöde i borrhål 1 som i borrhål 2 och som i samlingsslangen. För det går ju liksom på en linje först ner i det ena borrhålet och så upp igen och så ner i det andra borrhålet och så tillbaks till huset. Så det är samma tvärs igenom. Sen har vi ju då temperaturen som går in till det första borrhålet. Den är inte densamma som temperaturen som går in i det andra borrhålet. Utan här kommer det ju att vara en högre temperatur som kommer in i borrhål 2, eftersom det redan har värmts upp genom sin transport i borrhål 1. Och temperaturen som går in till borrhål 2, den kommer att vara ungefär densamma som den temperaturen som kommer upp ur borrhål 1. Men det kan ju, beroende på om borrhålen ligger långt ifrån varann, så kan det ju hända saker i den horisontella delen som länkar samman de två borrhålen. Så att därför behöver det inte vara exakt samma, men ungefär samma kan vi i alla fall säga. Sen kan vi ju konstatera att flödeslängden, den blir ganska lång. Den är ner i det ena borrhålet, upp i det, och sen ner i det andra borrhålet, upp i det, och sen är det den horisontella vägen fram och tillbaka. Så det är en lång flödesväg. Och vad gör det här då? Ja,
Ja, det där pekade jag på, just precis. Ja, när man seriekopplar då vet man att det är samma flöde i båda kollektorerna och i markslangen. Men det blir ett stort tryckfall på grund av den långa flödesvägen. Och sen kommer man ha en omfördelning av energin mellan de två borrhålen. Så att du har ju olika temperaturer som går in i de två borrhålen. Och det gör att det första borrhålet kommer att värma det andra borrhålet lite grann, kan man säga. Eller i alla fall kommer ju inte temperaturskillnaden mellan köldbäraren och borrhålet i det andra borrhålet och vara samma som i det första borrhålet. Och därför så kommer värmeupptaget i det andra borrhålet att vara lite sämre. Så det vet vi. Det här kommer göra att cirkulationspumpen får jobba mera. Och att vi får olika värmeöverföring i de två hålen. Så det kan vi väl säga om de seriella. Om vi då tittar på de parallella borrhålen. Så ser det ut så här. Och då har vi ju då olika flöden. Eller vi har ju samma flöde i de två borrhålen. Men vi har inte samma flöde som i de horisontella markslangarna. Eller i samlingsslangen i alla fall. Så det flöde som går ut från värmepumpen. Det kommer att delas upp lika på de två borrhålen. Och det blir alltså ett lägre flöde där. Det betyder ju också att tryckfallet blir lägre. Det blir också samma temperatur som går in i de två borrhålen eftersom det delar upp sig på det är samma flöde så att säga, samma vätska som delar upp sig på de två borrhålen. Och det kommer också innebära att den temperatur som kommer ut från de två borrhålen kommer att vara ungefär de samma också. Längden, ja den totala längden blir ju som vätskan totalt rör sig. Den kommer ju vara densamma som i fall 1. Men varje vätskemolekyl kommer att röra sig en kortare sträcka. Eftersom man då bara går ner och upp genom ett borrhål. Och så lite i de horisontella slangarna. Och det här kan ju också, här kan man ju tänka sig fall där man antingen placerar borrhålen. Efter varandra så som det ser ut i den här bilden och då kommer ju borrhål 2 att ha en längre transportsträcka till sig än borrhål 1. Men man kan också tänka sig att man kopplar dem så att borrhålen är uppdelade och har samma sträcka mellan huset och borrhålet. Så det är olika hur man har borrat och kopplat. Och vad får det här för betydelse då? Ja, det blir en kortare flödesväg, ett uppdelat flöde i borrhålen. Det blir ungefär samma temperatur vardera borrhålet förutsatt att det är samma avstånd till samlingsslangen. Och värmeöverföringen i de två borrhålen förutsatt att det är ungefär samma avstånd till samlingsslangen och att borrhålen är lika djupa, den blir ungefär lika. Det blir också ett lägre tryckfall. Men vad som kan hända här är att man har risk för laminärt flöde. Det vill säga att flödesförhållandena, eftersom man då delar upp vätskan i två borrhål, men det kan bli så pass långsamt flöde att det blir laminärt, det vill säga att vätskemolekylerna rör sig parallellt med varandra. Och där kan man ju behöva se upp så att man eventuellt anpassa slangdimensionerna, alltså minska slangdimensionen lite grann i de här jämfört med om man hade haft dem i serie. Men det här är ju inte allt, för nu har vi ju då tittat på det här fallet när man har lika djupa borrhål som är antaget borrade samtidigt. Det är det vi tittade på nu. Men så måste det ju inte vara. Det kan ju hända att man har två borrhål som inte är lika djupa. Eller att man har, fast de är borrade vid samma tillfälle, det kan också hända att man har lika djupa borrhål. Men det ena borrhålet är ett kompletteringsborrhål som man har borrat många år senare. Eller också så kan det ju vara så att de är olika djupa och borrade vid olika tillfällen. Och har det här någon betydelse då? Ja, det har du ju eftersom jag visar det. Om vi har olika djupa borrhål som är borrade samtidigt. Då kommer de seriellt kopplade borrhålen. Där kommer borrhål 2 att ge ett något mindre bidrag till uppvärmningen än det första borrhålet. Det är ju en...
ett lägre tryckfall över det. Men de har ungefär samma temperatur. Men det, eftersom det borrhål 2 är lite kortare, så kommer det inte att vara, ha riktigt, riktigt samma medeltemperatur. Det kommer vara något, något kallare, eftersom det inte når ända ner till samma djup som borrhål 1. Om vi då tittar på det parallella fallet, så kommer det vara ett lägre tryckfall initialt i borrhål 2. Och vad jag säger initialt, det är därför att det här kommer förmodligen att börja reglera sig själv. Det beror lite på hur man injusterar de här. Men i och med att man kommer att ha ett lägre tryckfall i borrhål 2, då kommer den att släppa på lite mer vätska dit tills det blir mer jämvikt med det första borrhålet. Och det innebär att man kommer att belasta borrhål 2 lite mer i början, tills det här har jämnat ut sig, så att belastningen, temperaturen och tryckfallet blir ungefär lika över de två borrhålen. Så det kommer på något sätt att reglera sig själv lite grann så. I nästa fall då, om vi tittar på att vi har ett kompletteringsborrhål, där vi då redan har kört slut på ett borrhål, eller vi kanske byggde ut huset eller någonting sånt där, och kommer på att nej men, eller vi vill ha en större värmepump, effektivare värmepump, och då behöver vi lite mer mark som ska serva det då. Då blir det så att i det andra borrhålet då, som är varmare och inte har varit använt tidigare, där kommer ju det första borrhålet att kyla det andra borrhålet. Så vi kommer alltså få en omfördelning av värme mellan de två borrhålen. Och det som kan hända då, det är ju att det andra borrhålet, att värmebäraren in till värmepumpen blir något kallare än vad, alltså, än vad den skulle ha varit annars. Och det kan sänka temperaturen, tilloppstemperaturen till borrhål 1. Och det kan ju då bli problem med frysning eventuellt. Jag säger inte att det blir så, men det finns en risk för det. När man då har de parallellkopplade borrhålen, då kommer det också vara varmare i borrhål 2. Och det kommer att betyda då att det blir ett större bidrag från borrhål 2 i början, medan borrhål 1 får vilas lite grann. Det kommer ju att vara en lägre viskositet i flödet i borrhål 1. Och då kommer det att flöda lite bättre i den delen. Så det kommer att gå lite mer, så att säga, belastning på det borrhålet. Och det är ju ganska bra, för där har vi den mesta värmen. Under tiden då så får det andra kallare borrhålet lite lägre belastning och kan återhämta sig lite grann då. Så det blir ju en skillnad så. Och så tittar vi då på det sista fallet, där vi har olika djupa borrhål som är borrade vid olika tillfällen. Och där kommer det då vara en ännu större risk för frysning i det första borrhålet för den seriella kopplingen. Och när vi tittar på de parallella då, så kommer den här effekten att vara ännu tydligare. Att det blir ett lägre tryckfall i borrhål 2. Och borrhål 2 får bidra mer i början, medan borrhål 1 återhämtar sig. Så om vi nu lämnar de här enkla borrhålen, enskilda små anläggningarna, och tittar på hur det ser ut med flera borrhål, så är det ju så att i större borrhålsfält så kopplar man generellt parallellt borrhål, eller borrhålen parallellt i alla fall. Därför att det förenklar möjligheterna till luftning, och det också möjliggör felidentifiering och enskild frånkoppling. Så om någonting händer i något borrhål, så kan man koppla från det utan att hela anläggningen behöver stängas. Och det är en stor fördel. Men ibland, i vissa tillämpningar, så har man gruppvis seriell koppling. Det vill säga att några borrhål, en borrhålslinga går i serie, men det finns flera parallella sådana här seriella kopplade anläggningar. Och det kan man vilja göra om man vill stratifiera markvolymen, så att man alltså vill aktivt jobba med att ha olika temperaturer i olika delar av lagret och nyttja det på ett optimalt sätt. Så att man kan alltså möjliggöra olika laddningsstrategier med det. Det finns sådana exempel. Så det är väl det jag skulle vilja säga då om de större anläggningarna.
Så sammanfattningsvis så skulle jag säga att det är klokast generellt att parallellkoppla borrhål, och det vinner man i pumpenergi och värmeöverföring. Att det finns risk för laminärt flöde i parallellkopplade borrhål om man inte anpassar dimensionen. Man får kolla upp det så att flödena räcker till för att få tillräckligt turbulent, lagom turbulent flödesförhållande. Och inte, det är okej om det blir laminärt under vissa höglasttillfällen under året. Det har vi gjort en studie på. Alltså det är dyrare att borra mera borrhål än att låta det bli lite laminär strömning under kortare perioder under året. Men man ska inte dimensionera så att det är laminärt under stora delar av året, för det förlorar man på värmeflödesmässigt. I flerborrhålssystem med zonindelning och vissa styrstrategier kan det vara motiverat med gruppvis seriekoppling. Ja, det var det jag tänkte illustrera kring seriella och parallella anläggningar. Koppling av borrhål. Och nu är jag redo för att ta emot era frågor. Bra, tack Signild. Jätteintressant. Jag ser direkt att det dyker upp frågor här i chatten. Så att vi ska se vad händer också. Vad ska vi ta först? Vi ska se. Nej, det var inte chatten, det var bara händer. Då koncentrerar vi oss på händerna. Och så jag såg inte vem som var först, men jag tror att vi låter Fredrik Snygg få ställa sin fråga. Och då ska jag bara trycka på rätt knapp. Då ska vi se. Nu kan Fredrik sätta på ljudet. Hej Fredrik! Hej, tack så mycket. Vi kommer ju många gånger tillbaka till att hålen ställer in sig själv. Alltså när det flyter trögare, höll jag på att säga. Vågar vi säga hur många grader vi behöver i skillnad innan det börjar justera sig själv? Det vågar inte jag svara på. Alltså jag ska erkänna att jag har inte själv räknat på det här, så att jag kan inte svara på den detaljnivån tyvärr. Jag önskar jag kunde det. Jag har ju hört detta flera gånger när system inte är injusterade. Så när man kommer ut på stora entreprenader och vi har inte justerat det, så får man ju ofta det som ett argument att det själv ställer in sig. Och jag har ju tagit det lite med en klackspark. Så jag skulle vilja ha ett bevis på det där. Ja, jag kan inte förse dig med det, men däremot så tror jag att om man pratar med Göran Hellström så har han en bättre underlag för det, för han har varit inblandad i flera sådana tillämpningar. Det är mitt tips. Det hade varit bra. Ja, men precis, jag tror också att han möjligen har verktyg, simuleringsverktyg som kan jobba med det, så att det är mitt tips som sagt. Tack så mycket. Bra, då är det Johan Bart som vill säga någonting. Ska vi trycka på honom? Sådär, nu ska du kunna sätta på. Hej Johan. Tack så mycket Sigge. Det var egentligen samma fråga som Fredrik tog upp. Man hör många gånger borrare som säger att vi borrar ett borrhål till. För vi kommer inte ner till fullt djup här. Vi kör det seriekopplat och det kommer ju ställa in sig självt. Även om det blev kanske bara halva längden. Så egentligen liksom, hur mycket sanning är det i detta? Det finns en liten sanning, men hur långt klarar systemet själv att justera sig? Ja, jag tror att... Har du uppfattning om det? Nej, jag kan, eftersom jag inte själv har hållit på och räknat på det här, så jag har inte heller gjort några fältförsök på det, så kan jag inte säga det. Men utifrån de underlag som jag har läst och de samtal som jag har haft, så skulle jag säga att det är sannolikt att det justerar sig själv i hög grad. Även vid sådana situationer, de har kanske till exempel 150 meter borrhål nummer 1 och 50 meter borrhål nummer 2. Och kopplade i parallellt. Parallellt. Ja, jag skulle nog säga att det skulle ställa in sig. Det skulle jag... Annars är ju rekommendationen kanske att man har faktiskt just injusteringsventilen. Ja, jag säger inte att det är fel att ha det. Men jag tror att alltså jag skulle nog rekommendera att ha injusteringsventiler. Inte skippa dem, så att säga. Men det är mycket, mycket troligt att man kommer ganska långt med självinjusteringen. Det kan hända att det behövs lite hjälp. Tack.
Då har vi frågor här i chatten också. Nu vet inte jag om jag själv lyssnar lite dåligt. Det kanske var samma fråga här. Men Oskar Larsson frågar, kan man eventuellt styra flödena via ventiler? Det kan man. Bra. Och en till fråga här då är det, vi ska se, Robert Werner. Om man borrar ett nytt parallellt utanför huset, är det stor risk för obalans i flödena utan injusteringsventiler? Ja, det är lite samma fråga. Ja. det kommer ju inte att vara samma flöde under i alla fall en initial del. Och om det är så att man har olika borrhålsdjup, så kommer det ju inte att vara det någonsin riktigt samma flöde. Och därför kan det ju vara bra att ha en injusteringsventil för att kunna manuellt gå in och ändra om någonting verkar spåra ur. Bra, nu ska vi se. Det var en hand uppe, men den drogs ner, så då antar jag att den inte. Vi ska se. Men Robert Werner ställde en till fråga där. Fixar så kallat turboslang ett turbulent flöde? Ja, alltså det där är en jättebra fråga. Och det som turboslangarna gör, de har ju de här räfflorna i sig. Och det de gör är att de i ett visst flödesintervall, man ska säga så här, fullt utvecklat laminärt flöde, det sker vid en del där flödeshastigheten är väldigt låg. Och då får man dålig värmeöverföring. Sen har vi fullt utvecklat turbulent flöde. Då har du väldigt mycket virvlar i vattnet. Mycket stor omblandning, men du får också stort motstånd. Sen har du en zon emellan där det varken är riktigt laminärt eller turbulent. Det kallar man för övergångszonen. Och det är egentligen den man försöker sikta lite grann på. För man vill ju gärna ha turbulent. Men inte så mycket turbulent att man förlorar så mycket i cirkulationspumpens el där. Utan man vill ha det lite lagom turbulent. Och det är i den zonen som turbokollektorn verkar. Så att den förlänger den zonen. Men det är alltså i fullt laminära eller fullt turbulenta förhållanden. Där har turbokollektorn ingen större skillnad jämfört med en vanlig kollektor. Men just i det här, det förskjuter den här zonen med övergången. Så när man har flödesförhållandena i den regionen då, så blir det lite längre. Så. Bra, tack Signed. Nu ska vi se, nu är det inga händer uppe och jag tror inte att det är något mer i chatten. Och klockan är 09:30 Morgan. Vad sa du? Och klockan är 09:30. Ja, nu kom det händer i för sig. Nej, det gick ner. Ja. Jo, Per Törnqvist vill säga någonting. Då ska vi låta honom säga något. Sådär. Det hörs. Väldigt tyst. Hör ni mig nu? Ja, nu hör jag dig. Ja. Jättespännande. Tackar för en bra presentation. Jag jobbar på Nibe och sitter på huvudkontoret i Markaryd. Jag tycker faktiskt att vi måste jobba för en professionalism och jobba för att alltid rekommendera injusteringsventil vid parallellkoppling. Vi kan inte låta det där kanske kommer fungera. Injusteringsventil kommer alltid att fungera, för då går det att justera flödet. Så det tycker jag vi allihopa från branschen ska jobba för. Tycker det är jättespännande det här med laminära och flöden och dylikt, vad det är för någonting. Varvtalsstyrda cirkulationspumpar, varvtalsstyrda kompressorer gör ju att vi har mycket variabla flöden i anläggningarna idag. Vi minskar spetsel med de varvtalsstyrda kompressorerna, och det är definitivt en framtid för branschen att jobba med varvtalsstyrda kompressorer, vilket gör varvtalsstyrda flöden också, eller varvtalsreglerade cirkulationspumpar. Sommartid blir det ju då ett lågt flöde vid låg effektbelastning. Då tror jag att det har jättestora fördelar att jobba med turbokollektorerna för att få fart på turbulensen. Och vid höga flöden som vi har då vid toppning, vintertid
Då gäller det verkligen att se till titta över tryckfallen. Och jobba med ett borrhål extra djupt och gå över till en större kollektor. Det är någonting fler i branschen behöver prata om. Men tar vi det seriella och parallella så kan jag säga i princip avråder jag alltid från det seriella. För det ställer till problem. Både luftning och du har lyft upp allihopa, men peka gärna med hela handen, Sigrid. Seriellt bör vi avråda ifrån. Ett litet inlägg. Tack för en bra presentation. Tack. Tack. Och så dök det upp en till fråga från Roger Öberg. Då kan du sätta på micken. Tack för en bra presentation. Och jag hade lite erfarenhetsmässigt att inflika med här. Just när det gäller borrhål, du tog upp exemplet här nu 50 meter mot 150 meter. Det är svårt att även med trimventiler trimma in ett sånt. Så man får ju strypa det ena så pass hårt så att det kommer att bli trassligt. I de fall har vi valt att lägga dem i serie för att totala tryckfallet ändå är rimligt på de två djuperna. Men då kommer en följdfråga egentligen då. Då fanns det ju en frysrisk, sa du, när man lägger det kalla hålet först. Om man vänder på det då och lägger det varma hålet först för att snabbare få igång det gamla hålet igen. För det kommer ju återhämta sig. Det är bara frågan om hur lång tid det tar. Ja, är precis. Det... Ja, alltså, som jag ser det så frysrisken är väl mindre då. Men det som händer är ju att man så att säga värmer marken med det andra borrhålet. Ja. Så att det blir ju inte så effektivt under en viss period då. Nej, men du måste gå fortare att få det effektivt så du får igång det hålet snabbare. Ja, tanken är att man ska ha det hålet aktivt och bra i framtiden. Så att frågan är vad som är bäst att göra. Ja. Alltså min rekommendation är ju att koppla dem parallellt. Ja, men 150 meter är inte att rekommendera. Och det kommer absolut inte att justera sig själv. Det vet jag också av erfarenhet. I så fall skulle jag ju, om det ska seriekopplas så skulle jag ju då koppla in det varmare hålet som det första borrhålet. Och det kallade hålet det andra borrhålet. Ja. Och min erfarenhet av att justera in sig själv, det gör det. Men vi brukar inte våga göra det på mer. När skiljer mer än 10-20 meter mellan borrhållarna. Annars är det flödesventiler som gäller för att dela upp det. Yes. Bra, jag ser en hand på Per Törnqvist. Men jag gissar kanske att det kan vara en gammal hand, eller? Det var en gammal hand, jag har tagit ner den. Ja, bra, perfekt. Och nu ska vi se, nu var det någonting i chatten också och så kanske det blir sista frågan kanske också. Vi ska se. Erik Evebring frågar, hur stor blir skillnaden i värmeöverföring mellan laminärt och turbulent strömning i kollektorerna? Kan man sätta någon procentsats? Nej, men det är avsevärt. Jag kan inte plocka, det finns grafer som visar det där väldigt tydligt. Jag brukar visa dem i mina kurser och jag vet att Göran Hellström, det är han som är pappa till dem. Han visar dem också och det är stor skillnad. Alltså det handlar inte om 10% eller sådär utan det är kraftig förändring. Är det. Bra. Så då tror jag jag vill tacka dig Signe för att du ställde upp, jätteintressant och tack för att du var med. Och till era andra då, vi tänker fortsätta köra de här frukostwebinarierna så att håll koll på vår hemsida skv.se och så kan ni ju följa oss i sociala medier, LinkedIn och Facebook sådär också så får ni plinga till lite sådär när det är dags. Så tack Signe och tack allihopa för att ni varit med och ha en härlig dag. Tack så mycket själv, hej då. Hej då.